Glöm inte att prenumerera på den här videon. Tumma upp det här klippet. Ni jävla lallar. Ey. Du, prenumerera, likea, subscriba. Gör allt. Ni vet vad ni ska göra. Jag kommer inte ens förklara. God morgon och välkomna till en ny vlogg. Köppen är med. Skål. Klockan är 07:48 och jag känner mig faktiskt väldigt, väldigt trött. Ni kanske tycker att något ser lite annorlunda ut på mig. Jag har lite blondare hår och nu ser det också helt galet ut för att min tan blev lite too much, så jag måste in i duschen. Det brukar alltid se bättre ut efter att man har duschat. Det är då Tan River som jag tog på igår kväll. Men jag har lite blondare hår och jag har mörkare bryn. Mitt ansikte får liksom ett lyft när jag gör den här kombinationen. Lägger lite, några ljuseslingor. Jag är fortfarande inte lagt i botten, för jag gillar ju att ha min egna färg där. Men vi har lagt lite ut i längderna och här framme. Och sen då så har jag färgat mina bryn. Idag är det 10 augusti och idag börjar Way Out West. Så det här är alltså Way Out West-vloggen. Jag är faktiskt inte mentalt redo än, men det är för att jag precis har gått upp och känner mig väldigt trött. Och det spöregnar ute. Som tur var så ska det inte göra det i Göteborg. Peppa, peppa, ta i trä. För det hade verkligen sugit. Men ja, jag kommer ju komma igång. Så ni ska helt enkelt få hänga med på ytterligare en festival. Och denna gången så åker jag med Nix. Jag vet inte om ni kommer ihåg, ni som har följt mig sedan dess då. Förra året så var jag med Nix i Malmö på Big Slap. Och det var jävligt kul. Jag kommer att bo tillsammans med Emilia och vi ska bo på Belora mitt i stan. Så det blir jävligt nice. Och vi har tydligen ett eget partytåg som ska ta oss till Göteborg idag. Väldigt spänd på att se det här partytåget. Men i alla fall, jag sitter här nu och ska bara få skicka iväg ett litet mail. Och här är min packning. Jag trodde att jag skulle få plats i den väskan. Det gjorde jag ju då absolut inte. Jag vet inte riktigt vad jag trodde. Men jag kände för en gångs skull kan jag väl försöka packa lite smart. Vilket jag känner att jag har gjort, men det är bara helt omöjligt. Så jag ska ju klart det och sen så ska vi ta tåget till Göteborg. Och ni ska följa med. Nu är vi framme på tåget och har fått en liten mystery bag som jag tänkte att vi skulle köra unpacking på. Unboxing. Nöjesguiden tidning. Lite rabatt på sallad. Allt är bra. Oj, det här är helt perfekt. Oatly. Mockalatte. Fan, det var lite allt möjligt här i. Almond crunch nut bar. Tutti frutti. Sprite, zero sugar, SJ tuggummi, vätskeersättning, det lär behövas. Choklad eller? Ja, choklad. Choklad. Jag har min kompanjon för den här helgen. Sjuk ut. En handduk och en liten tygpåse. Det var en trevlig, trevlig liten påse. Oj, nej, vänta. Den sista grejen. Red Bull. Skål. Kör vi Wet West 2023. 2023. Jag är framme i Göteborg och har nu kommit fram till hotellet. Och i det här lilla rummet så sover hennes lappa borta, Emilia, jag och Elin. Så vi bor väldigt tätt men väldigt, väldigt mysigt. Och så ser vi ut över avenyn. Så är det bara rakt över gatan till lounge. Så det är perfekt. Här är min lilla sminkspegel. Det får bli i ögonskuggspaletten. Hotellet vi bor på, Belora, har en astrevlig taktrass. Så vi ska upp dit med Nix och dricka lite fördrinkar vid klockan 3. Så det är om en timme.
Så vi har egentligen inte asmycket tid. Så det blir egentligen bara att slira om och sminka oss. Drupp dit och sen så, ja, ska vi väl bege oss till festivalområdet. Är väl planen. Så ja, nu börjar jag fan bli taggad. Vi drack faktiskt lite på tåget. Jag är alltså typiskt med Emilia. Igår vi bara, nej men vi tar det lugnt. Vi dricker inte någonting förrän vi kommer fram. Klipp till 12 timmar senare och vi sitter på tåget och dricker en Jäger, en öl, en gin tonic, en till öl, en öl. Åh, gud. Ah, ja. Skål. Också så nice nu när vi kom till Göteborg, alltså när man går på gatorna. Det är så mycket folk och det känns i luften att det är festival på G. Alla är liksom asglada, peppade, hög musik överallt. Det är bara så här nice vibe i luften. Jag vill bara tillägga det och det gör mig väldigt glad. Cause the sun is shining on some rainy days. I see it glowing, I see through the haze. There's something glowing in the darkest days. Our love is everlasting, gotta lose my faith. Lose my faith. Det blåser storm, men det är sol. Så det får vi vara glada över. För att Göteborg är ju känt för regn. Och det har dessutom varit oväder nu. Men Hans verkar fan ha försvunnit. Så det är bra. Nu är vi på väg till festivalområdet. Way out south. Well south. Oh my god, jag har så vita tänder. Alltså, har du hört den här picknicktjejan? Alltså, bakis är hon snygg, slim, brun, fina ögon, bronzig, alltså, de... funny, avslappnad. Jag har tydligen blivit en narcissist, enligt alltså, de här. Bakis narcissist på en nivå. What's wrong with that? I know some things won't get out of my brain. Hallå tjejen. Har du haft kul idag? Väldigt kul hittills. Nu har vi chillat lite på vippen i några timmar. Ja. Men nu ska vi se Tove Lo. Ja, så det är roligt. Har du visat din outfit? Nej. Den är väldigt fin. Tack. Vad är det på dig? I'm red. Jag har Hugos jeans. Ah. Vet inte vart de är från. Nice. Jag har en röd tröja. Är det från, ja, från Humana Göteborg. Nice. Ni som vet, ni vet. Mormors gamla. Och sen har jag Adidas skor. Och nyklippt hår. Och nej, inte nyklippt. Men lite nya slingor. Nya bryn. Oj, oj, oj. Så, that's me. Festivalredo. Skor, Dr. Martin. Ja. Byxor, flippas. Ja. Tröja är den här som Sara, som alla har, fast jag väntar ut och in. Jaha. Så det är bara så här. Oj, fin. Men jag har högkrage. Ja. Och sen jacka. Den här har jag faktiskt blivit frågad om. Folk har stannat mig på gatan och frågat vart den här jackan är från. Är det så? Den är från Motel. Motel. Motel Rocks. Motel Rocks. Okej. Okay. Och sen den här är från, vad heter det? Det är, vänta, som du är. Bondage. Älskar också min väska därifrån. Ja. Gamla varje dag. Yippie! Nu, som sagt, är det Tove Lo som gäller om vi ens hinner. Ja. Jag är så glad för att jag var så nära på att ta med mina nya Adidas. Ja, jag köpte också Adidas. Men Emilia bara, ta inte med dem. Nej. För att det kommer bli, de kommer förstöras. Inte jag är värt. Så glad att jag inte tog med dem. Ja. Okej, okay, bye! My soul, nah, no. Oh, I can't let them take my soul. Nah. Står vi här? Här står vi. Här står vi. Och dricker en godis. En god jävel. Vi har sett Tove Lo.
och Veronica Maggio gästade på scen. Ja, ni missade ju det, för ni hängde inte med. Jag har faktiskt inte sett den enda. Nej, och det är jävligt dåligt. Ja, faktiskt. Ja. Ja. Men i alla fall, jag hänger med grabbarna Grus. Ja. Vad känner vi att vi ser fram emot ikväll då? Mer. Nu är, vad är klockan? 10. Okay. Vad ser vi fram emot? Alltså, vi ser fram emot kanske en bit av whisky. Och sen är vi redo för att gå in i stan. Alltså in på lounge, ut på lounge. Okej, okay. Lounge. Det är det liksom. Och sen är vi är lite synna på Fricky också, Scandic. Ja, faktiskt. Okej, okay, ja. Han spelar 0-1, så det är ganska 0-1-15 till och med, tror jag. Oj, det är sen. Då måste vi gå in på lounge och sen dra för att se Fricky. Yep. Och sen tillbaks på lounge. Ja, exakt. Men tror ni att vi kommer göra det? Det är så många alternativ. Det känns lite mäckigt här. Vi måste börja jobba lite mindre alternativ. Liksom. Nej, men det är så mycket alternativ. Ja. Synare! Här är Valle också. Prenumerera på den här videon. Prenumerera på den här videon så ses vi i nästa video. Jag hoppas ni ger en tumme upp. Och ja. Slide in i mina DM. Slide in i Felix DM. Han heter Felix Hultgren på Instagram. Om ni är intresserade av den här fyllekajen. Fylletratten. Ja. Okej. Du, alla följare och älskar ridnor och... Vad säger man? Jag älskar er och ni ska följa den här fantastiska kvinnan. Hallå, du har zoomat in så mycket nu, Felix. Men den här älskade kvinnan ska ni följa. För mig betyder hon hur mycket som helst. Och jag hoppas att för er att hon betyder hur mycket som helst. Och... Vad gullig du är. Ja. God morgon. Det är dag 2. Jag och Emilia sitter i bilen. Klockan är 09:36 och vi är på väg till Ullevi för att vi ska se Sverige-Japan. Så det är en prioritering den här morgonen. Så vi ska se Sverige-Japan, hoppas att Sverige vinner. Då kommer det bli en jävla massa fest idag. Om de förlorar så suger det. Blir fest ändå. Om de förlorar blir fest ändå. Men ja, vi hoppas såklart att de vinner. Vi ska möta upp grabbarna, Hugo, Anton, Felix, Hampus och några mer är redan på plats, så vi ska möta upp dem. Det blir kul. We'll be right back.
Okej, okay. Update. En jätterolig sak som hände på lounge idag faktiskt. Felix, kan inte du komma och berätta vad som hände idag? Det som hände på toaletten idag. Det var en tjej som kom fram till mig idag. Som bara prenumerera på den här videon. Och jag tänkte direkt bara... Hon sa inte ens hej, hon sa bara... Hon sa bara prenumerera på den här videon och jag tänkte bara... Det är så vad kul. I helvete. Och hon var lite betyttad till mig. Så kul. Hon kanske kollar på den här vloggen. Ja. Men om du kollar på den här... Ja. Om du kollar på den här vloggen så var det så kul. Shout out till dig. Att du gick fram. Ja. Nu... Och det är kul att man kan liksom... Var med svägerskan ute och bara... Locka alltid, till sig brudar! Jag har alltid sagt det, varenda video jag är med i så ser ni mig så jävla full. Och jag älskar det. Du är med mer än vad Hugo är. Ja, men Hugo är... Han gillar inte att vara med lika mycket. Nej, och jag letar efter kärlek. Okej, okay, så shout out! Klipp här! Klipp bort! Jag letar whatever I said right Felix now. Felix finns på Tinder. Blocket finns på... Uppdatering i alla fall. Vi... Sen är Miriam inte så är ni fan hoops alltså. Vi är på hotellrummet nu hos Jennifer och Anton. Dricker en öl. Och nu ska vi snart åka till festivalområdet. Har inte du bokat en taxi? Jo, den här är 8 minuter. 8 minuter. Skål. Så vi ses på festivalen. Skål. Jag slöddrar lite men det är för att jag har druckit en och annan drink idag. Jag har en bra magkänsla om idag faktiskt. Och där. Vad tänker du? Nej men jag tänker, för vi har ju dagsfestat hela dagen, det var fett kul. Jävligt varmt. Nu kommer vi till området, vi har tagit en liten paus. Fast jävligt ändå... mycket mer folk idag. Så... Vad sa du igen? Jennifer? Ja? Sa du? Vi ska dagsfesta imorgon också. Ja. Vi ses snart hörni, vad kul att ni kollar. Ja. Som vanligt. Det här är en stökig vlogg, alltså det här är bara fest. Det är bara fest. Men det är ju lite... Mycket snygga tjejer också, så ni vet det. Så akta er. Ja, alltså han här är tjejgalen. Som sagt, han är singel och sökande. Emma, så... klipp bort det. Slida in Felix Hultgren på Instagram. Klipp bort det. Det verkar ju funka, det var ju en som kom fram idag. Det här är min älskling. De här två kommer aldrig få göra slut, för då kommer jag slå ihjäl dem. Hallå. Vi måste ta det. Hallå, det här är en kamera. Hur mår vi? Bra. Väldigt bra. Alltså jag har längtat efter den här sängen i många timmar nu. Alltså det är så mycket stök utanför. Jag vet inte om ni hör, jag antar att ni hör. Men ni fattar ju hur nära vi bor. Lounge och push och alla ställen. Alltså det är literally bara rätt över gatan. Alltså vi var ju på, jag har inte vloggat as mycket idag. Men vi var på dagsfest på, alltså ni har ju också hållit på att börja tappa min röst. Men vi var ju på dagsfest idag på lounge. Och det var så jävla roligt. Alltså dagsfester, finns det något bättre än dagsfester? Jag tror faktiskt inte det. Det är verkligen, alltså de bästa festerna. Jag är aldrig i så bra mode som jag är när det är dagsfest. Alltså det är bara någonting med dagsfest. Men i alla fall, vi var ju på dagsfest där. Och det blev en del. Sen så drog vi ju då till Jennifer och Antons hotellrum. Och efter det så drog vi till området. Och nu är jag hemma. Planen var egentligen att jag skulle gå ut, att vi skulle till lounge. Men jag är fan helt slut, alltså jag orkar verkligen inte. Så jag kände bara, nej, jag tackar för mig idag. Helt slut. Alltså,
Jag har aldrig suttit i ett tystare tåg. Alla är helt döda. Ligger och sover. Hej på er. Nu är jag äntligen hemma. Och det kändes så sjukt skönt att komma innanför dörren. Jag har varit hemma nu i ja, men typ 2 timmar. Kom hem vid 2. Nu är klockan 4. Har packat upp väskan, käkat lite, legat här i soffan. Och kollat på, jag har faktiskt precis börjat kolla på henne, Margareta Gräs. Alltså hon är fett rolig, bra youtuber. Hört om henne innan, men aldrig tittat på henne. Precis börjat kolla hennes videos och jag tycker faktiskt att hon är... jag ligger och skrattar högt för mig själv liksom. Och det är ju kul. Men vad var det jag skulle säga, det var absolut inte det jag skulle prata om. Jag är här och kikar in för att faktiskt avsluta den här vloggen. Det blev inte så jättemycket mer vloggande igår, men det är så sjukt lätt att glömma kameran när man har så kul. Den här helgen har verkligen varit så sjukt kul. Alltså Way Out West är absolut en av de bästa helgerna på hela året tycker jag. För folk är så glada, det är så nice vibe, det händer så mycket kul, alltså det är så... Allting är så festligt liksom. Inte bara festerna i sig utan allting runt omkring hela stan. Och det är det som är så himla kul. Men det har också tagit koll på mig, för det har varit 3 dagars konstant festande. Och om 3 dagar så ligger jag på en segelbåt med tjejerna. Det är också sjukt. Vi åker på onsdag, i lördag söndag. Vi ses i nästa vlogg. Tack så mycket för att ni har kollat på den här stökiga festvloggen. Hoppas ni har tyckt det varit kul. Puss och kram. Ni är bäst. Kolla ner på den här jävla videon. Och inte prenumerera. Då spanar ni bara. Och då gillar vi inte. Riktiga span. Spanish. Ja, Spanish.